Det där är min öl. Ja, förlåt, jag smakar bara. Då kan du inte dricka den nu, eller? Det var väl själv, vad fan. Vi var så unga. Så, går vi till konfetti. Vi älskade varandra så mycket. Nu är vi nu. Nu är det vi. Låt mig ifrån! Klarar du nu då? Jo, för fan. Och det var de som älskade mest. Nej, nej, nej. De av kärlek besatta. Jag vill i mitt liv få älska någon som älskar mig. Det var de som frosten tog.